har du börjat där, så du måste se till att det är redo. Ja, och var lite så här. Jag är min tur med, okej? Ja, jag kommer aldrig komma ihåg det. Prova. Okej. Okay. Vänta, vad ska du säga först? Hej, Roshin Shirvani ifrån IF. Hej, Roshin Shirvani från IF Göteborg. Här. Hej, Roshin Shirvani från IF Göteborg här. Idag är det min tur att vara med i årets julkalender. Och gå in på bloggen. Nej, vänta, vad skulle jag säga efter julkalender? Gå in och prenumerera på... Åh, oh, herregud. Hej, Tyler Sallinga från Ögrit IS. Idag är det min tur. Alltså, jag glömmer hela tiden. Hej, Tyler Sallinga från Ögrit IS. Idag är det min tur. Ja, idag är det min tur. Att vara med i årets jul. Att vara med i årets jul. Idag är det min tur att vara med i årets jul. Okej. Hej, Tyler Sallinga från Ögrit IS. Idag är det min tur att vara med i årets julkalender. Så gå in och prenumerera på ungdomsfotbolls... Alltså, jag fattar. Hej, idag är det min tur att vara med... Hej, Amanda Thomas från Västra Frölunda här. Idag är det min tur att vara med... Idag är det min tur att vara med... Alltså, det är lite... Vi får försöka igen. Vänta, vad var det efteråt? Idag, eller... Vad sa du? Idag, eller... Vad sa du? Idag är det min tur att vara med... Så ja. Idag, i år. Hej, Amanda Thomas här. Ambo. Gå in på bloggens YouTube-kanal för att kolla på den. För att kolla på den så kika bloggens vänta, för att kolla på den. Hej, Amanda Thomas. Okej, Ambo. Superbra. Hej, Sami Maruf här från Guys. Idag är det mitt... Åh, herregud. Idag är det min tur att vara med i årets julkalender på... Åh, herregud. Jag kan inte. Hej, Sami Maruf här från Guys. Idag är det mitt... Hej, Sami Maruf här. Fokus, jag kan inte. Men det är det sista som alltid packar. Okej. Okay. Hej, Sami Maruf här från Guys. Idag... jag kan inte bli. Är du berömd? Ja, en gång så. Okej, jag är där. Vänta. Ja, bra. Superglad hela vägen nu. För du skitglad i början och sen blir du köpt. Det får jag komma ihåg. Idag är det min tur att vara med i... Fan också, jag är faktiskt sur på mig. Jag var rädd att det skulle hålla på hela intervjun. Hej, jag heter Elva. herregud. Hej, Elva Fiskilic här från Hovås Billal. Idag är det min tur att få med i årets julkalender. Gå in på bloggen för att se... Nej. Hej, Elva Fiskilic här. Idag... Jag heter Benjamin Toledo. Jag är 15 år gammal. Jag spelar som defensiv mitt... Är ni bra om det? Yes. Alltså, jag tappar bort mig. Alltså, jag kollar bort hela tiden. Det är ljuset. Okay. Hej, jag är Paljevic här från Hitex. Idag är det min tur att vara med i Youtube. Det är min tur att vara med i årets. Hej, hej. Hanna Andersson här från Romelanda. Idag är det min tur att vara med i årets julkalender. Gå in på ungdomsfotbolls YouTube-kanal. Idag är det min tur att vara med i årets julkalender på ungdomsfotboll.se. Skulle jag inte säga. Nej. Hej. Hej, Kevin Ackerman här från BK Häcken. Idag är det min tur att vara med i bloggens... Fy fan. Hej. Tittar in i kameran. Tänk på att de sitter med sin telefon. Ja. Och de ska liksom fångas av det. Ja, vänta. Idag är det min tur med årets julkalender. Gå in på bloggen för att se min intervju. Bloggens YouTube-kanal. Okej. Okay. Prova. Hej, Kevin Ackerman här från BK Häcken. Idag var det min tur att vara med i årets julkalender. Gå in på YouTube. Alltså, bloggens YouTube-kanal. Alltså, shit, vad ljus det är. Alltså, jag kan inte kolla. Det är så jobbigt. Ja. Annars. Jag blir så här, jag börjar gråta. Ja, ah, just det, precis. Okej. Okay. Jag, Ina... Nej. Hej, Ina. Okay. Hej, Ina. Hallå! Prenumerera och... Nej, fan. Så jag fel?
Just det. Gå in och prenumerera på bloggens YouTube-kanal för att se min intervju. Jag tror jag sätter den. Intervju. Intervju. Okay. Mm. Nej, vänta. Jag är så superglad. Hej, Ines Lind här. Nej, bara Ines Lind. Hej, Ines Lind här från HVS Bildal. Okej, okay. Kan jag bara köra? Idag är det min tur att vara på årets julkalender. Så gå in och kolla där. Nej, var det så? Nej, gå in på bloggens YouTube-kanal. Just det. Just det. Annars var det bra. Hej, Ikusinit. Hej, Isak Jonsson här från Ikusinit. Idag är det min tur att vara med på... Hej, Isak Jonsson här. Hallå! Hej, Isak Jonsson här från Ikusinit. Idag är det min tur att vara med på årets spelare. Idag är det min tur att vara med på årets julkalender. Så jag går in och kollar på... Oj, vad fan gjorde jag där? Vad roligt. Hej, Jacqueline Handke här från IFK Göteborg. Nej, det gör jag inte. Idag är det min tur att vara med i... Nej. Idag är det min tur att vara med i... Alltså... Ja. Alltså, varför... Jag vill säga YouTube-kanal. Alltså... Hej, jag heter Lukas Duka. Jag spelar i Västra Frölunda i... Hej, jag heter Lukas Sukar, spelade... Nej! Hej, Lukas Sukar här från Västra Frölunda. Gå in och prenumerera på bloggens YouTube-kanal och... Hej, Lukas Sukar här. Hej, Lukas Sukar... Nej, vänta. Hej, jag heter Olivia Engman. Jag är 15 år, spelar som... Jag ringer man här från Jitex. Jag vill... Alltså, gud! Nu... Ja, hej, Olivia Ingman här från Jitex. Nu är det min tur att vara med i julkalendern. Hej, jag heter... Nej. Jag och Olivia... Hej! Nej. Gå in på bloggens YouTube-kanal och prenumerera för att se min intervju. Ja, du var nära. Nej! Du var jättenära. Åh, soften. Julkalender. Gå in på... Nu lät sig... Superkäck. Vad är vattnet? Jag var rädd att... Jag var rädd att det skulle hålla på hela intervjun. Den var lång. Ja, inte. Idag är det min tur med årets julkalender. Gå in på bloggen. Hej då, ska Larsson här från Agrit IS. Hej. Ja, hej. Det är med stor ära jag välkomnar Julia Barkvist till årets julkalender här på ungdomsfotboll.com. Det är med stor ära jag välkomnar Julia Barkvist här. Vad fan? Lite... Önskar ungdomsfotboll och alla läsare en god fan. Jag, Julia Borgqvist, önskar ungdomsfotboll... Fan. Jag kanske ska dricka lite. Önskar alla läsare på ungdomsfotboll.se. Så gå in och prenumerera. Så gå in på bloggen. Bloggens YouTube-kanal. Oh. Så gå in på ungdomsfotbolls... Nej, vad fan var jag skulle säga? Hej, jag glömde vad jag skulle säga. Vad var det för något? Hej, Noah Alexander. Nej, Noah. Hej, Noah. Hallå! Hej, Noah Alexandersson. Lite gladare. Hej! Ska jag bara... Hej, ja. Hej. Det är igår. Hej, Noah Alexandersson här. Jag glömmer Västra Frölunda hela tiden. Ja, det är ju svårt som helst. Jag heter Parmina Moradi. Okej. Ja, jag Parmina Moradi önskar ungdomsfotboll. Var det fotbollen till slut? Jag, Samuel Lundsson, önskar alla läsare.
Nej, tur att vara med på årets julkalender. Gå in på ungdomsfotboll. Nej, jag tappar det. Ja. Ungdomsfotboll. Jag har inget ut ensam. Nej, alltså det är fan alltså. Hej, jag heter Sebastian Hansson. Jag är back i SVB BK och jag bor i Majorna. Oh my god, vad svårt detta. Jag, Sebastian Hansson, önskar alla... Varför ser jag fel? Varför ska det vara så svårt? Åh, herregud. Bloggens YouTube-kanal och rösta. Men nej, se mig inte ut på mig. Här är Theodor Wahlmark. Jag ska vara med på... Eller, vad skulle jag säga så? Det här är Theodor Wahlmark. Jag... Eller... Jag måste bara le av mig lite. Idag är det min tur att vara med på dagens julkalender. Så gå in och kolla på YouTube-klippet. Idag är det min tur att vara med på YouTube-kanalen. Så... Vad skulle jag säga? Idag är det min tur att vara med på årets julkalender. Ja, så gå in och kolla på YouTube-kanalen. Så gå in och kolla på bloggens julkalender. Så gå in och kolla på YouTube-kanalen. Nej! Hej, Jula Stoislav här. Gå in... Nej, vänta, jag glömde av. Julkalender. Gå in på... Gå in på bloggen och prenumerera för... Vadå bloggen? Herregud, vi kollar det därför. Gå in på bloggen och prenumerera för att se... Alltså... Ja, jag bara... Hej, jag heter Sebastian Lagerlund. Jag spelar... Hej, Sebastian Lagerlund där. Hej, Sebastian Lagerlund där. Från Bekuken. Jag... Nej, fan! Tja, Sebastian Lagerlund... Nej, just det. Hej, skulle jag säga. YouTube. Nej, fan! Tja, Sebastian Lagerlund här. Från Bekuken. Tja, Sebastian Lagerlund här från Bekuken. Alltså, skämtar du med mig? Tjena, Max Berglut här från Bekuken. Är 15 år och spelar som mittfältare. Nej, nu sa jag det fel. Måste vara 15 år först. Och alla läsare ett gott nytt år och god jul. Det blir tvärtom. Jag, Marcus Berglund, önskar... alltså det går inte min tunga den gången. Tjena, Marcus Berglund här. Vad var det? Från Bekuken. Idag är det min... Ja, nu så. Den var långa.